Dig och mig emellan så är Fredrik precis den man jag alltid letat efter. Kul att ses. Ja. Vi låg inte med varandra. Vill du vara vänlig och sluta nu? Jag får magsår. Bara för att du och jag råkade hamna i säng, det innebär inte att du kan komma springande här så fort du får problem med Nadja. Wolfgang har ingen användning av den här längre. Kram Ronny. Jo, men jag sitter ju där jag sitter. Men dyker upp något som är mer intressant så... Ja, du förstår säkert vad jag menar. Ja, det passar jättebra. Jag tror säkert att jag skulle passa in på en redaktion. Ja, visst. Hej! Söker du jobb? Nej, det var faktiskt de som ringde med mig. Det var tidningen Renommé. Förresten så heter det att bli headhuntad. Ja, ska du träffa dem då? Självklart. Vad säger Kristin och de andra då? Blir inte de ledsna då? Kanske det, men livet går ju vidare i alla fall. Vad har du, Ramona eller vad hon heter då? Hon är på en föreläsning. Mm-hmm. Du, vad gör du ikväll? Har du tid för middag? Middag? Vadå, här? Ja, jag tänkte som plåster på såren för att jag inte fixat det här med flytten och Filip. Men om du inte vill så skiter vi det. Jo, men alltså jag ska på den här arbetsintervjun. Och då är jag väl tillbaks vid... 7, tror jag, ungefär. Ja, och? Ja, och då går det väl bra med middag. Men då sa du, står maten på bordet när du kommer hem. Mm. Hit med dig då. Jag hoppas att du tyckte om presenten som jag har gett till dig. Jag har faktiskt lagt ner väldigt mycket arbete på den. Har både ja, fixat och donat. Nej, det har jag inte gjort. Jag skojar bara. Det gick faktiskt rätt snabbt när jag väl kom på vad jag skulle ge till dig. Jag hoppas att du inte blev allt för rädd nu, Filip. Och så hoppas jag att du inte fick blod på dina kläder. Det är konstigt hur det kan bli, va? Tycker du inte det? Fan. Förr var vi ju tillsammans hela tiden. Nu har vi bara minnena kvar. Det går inte en dag. Inte en timma, inte en sekund utan att jag tänker på dig, Filip. Faktiskt. Vet du vad jag tänker? Jag tänker på vad jag ska göra med dig. För att du har sett till att jag har hamnat här. Det är vad jag tänker på. Filip. Vad ska jag göra med dig? Vad ska jag göra med dig? Vad ska jag göra med dig? Vad fin du är. Tack. Du har jobbet som en liten ask. Jo, förresten, jag glömde fråga. Hur gick det på vernissagen? Jo, det var väl okej. Inte min grej kanske, men... Hej, och föräldrarna? Trevliga. Lite stela, kanske lite väl mycket överklass, men... Som Ramona själv då? Fredrik, du gillar inte sånt där. Jag gillar Ramona och jag hoppas att du också kommer göra det.
Hon ser i alla fall fram emot att få träffa dig ikväll. Mm. Ikväll? Mm. Ska middag. Ja, så hon kommer också då? Ja, men det är väl kul. Just det, om jag skulle komma sent så vänta inte på mig. Nej, nej. Du, lycka till med intervjun då. Det trodde du inte, va? Lilla Mischa skulle bli stor en dag. Ja, vi vet inte vilket datum det blir. Men en vild gissning är väl att det blir om 9 månader eller så. Okej. Ja, jag älskar dig också. Hej. Vad tror du håller på med? Hej. Mamma hälsar. Men vi har ju sagt att vi ska hålla det här hemligt nu ju. Ja, men det var ju bara mamma. Hur mår du? Mår du illa? Hur många fler har du skvallrat för än Paula då? Inga. Du skulle ha hört hur glad hon blev. Men alltså, fattar du inte? Du kan inte ta ut någon glädje i förskott. Alltså, graviditeter är väldigt känsliga i början och allt. Ja, inte den här. Nej, vad vet du om det? För jag känner det på mig. Den här ungen kommer bli stark som stål. Du, ring dina föräldrar i Moskva. Nej, varför ska jag göra det för? Ja, men så du kan komma över den här jobbiga fasen. Alltså, så du får höra hur glada de är för din skull. Tro mig, det kommer bli jättemycket bättre. Hej. Du vill jag vara ensam i så fall. Ja, okej. Du, glöm inte att hälsa från svärsonen. Kristin. Ja, det är jag. Hej, Lasse Andersson. Skribent på Renommé. Ja, jag trodde jag skulle träffa chefredaktör Rune Skatvik. Nej, nej, det körde ihop sig för honom. Men jag är hans förlängda arm, så han bad mig träffa dig som en första kontakt. Okej. Okay. Jag är inte riktigt på det klara över vilken chefspost som Rune hade tänkt sig för mig då. Men jag kan det mesta inom branschen. Just det, du ska få mitt CV. Nej, nej, men det behövs inte. Jag känner till dig. Koll på folk, det goda livet och så nu magasin Kristin. Jaha, du kommer ihåg koll på folk. Det var min lilla bebis. ett glas rött. Mm. Så varför lämnar du magasin Kristin? Ja, gå vidare helt enkelt. Konstigare så är jag inte med det. För det är inga samarbetsproblem. Nej, det har jag aldrig haft. Jag är väl hård, men rättvis. Tack. Tänk, jag som tycker att det alltid uppstår konflikter. Och särskilt i den här branschen. Jo, visst. Men det ingår i den kreativa processen. Man kan väl säga att jag är rätt krävande, men jag är bra på att ge förtroende och jag litar på att folk gör sitt bästa. Det låter som en dröm. Mm. Ja, ömsesidigt förtroende och ärlighet, det tror jag är nyckelordet för en bra chef. Skippa skitsnack och berätta istället hur ofta du går bakom ryggen på dina kollegor i privata syften. Potatisgratäng, fläskfilé, kantarellsås och så köpte jag såna här grönsaksbiffar till Fanny. Vad tror du? Ja, det blir bra. Men det är inte bättre att du säger till Linn direkt att du vill ha en istället för att hålla på så här? Ah, luktar gott. Ser fräscht ut. Hör du vad jag sa? Ja. Ja, men det är schysst mot Ramona också. Jag gillar Ramona. Alltså, jag kan inte fatta att det inte är uppenbart att jag gör det. Hon är skitsnygg, hon är bildad, hon är smart. Ja, men sen när började du bry om sånt där då? Sen alltid. Jag läser väl också. Ja, visst gör det. Grisham, Ludlam och ja, sånt där. Ja, kanske inte det mest intellektuella, men ändå. Du, Fredrik. Åh, vad fint du har gjort. Tack. Du, jag tänkte på en sak. Alltså, det skulle bli jättekul att träffa Ramona och allt, men är du verkligen säker nu? Men så att du inte gör allt det här bara för att du egentligen vill ha Linn. Jag orkar inte höra på ert tjat längre. Jag vet precis vad jag gör. Det har ju knappast undgått någon vad du har ställt till med i branschen. Om du var smart skulle du våga erkänna dina brister istället för att förneka dem. Om inte annat så är det bara en fördel om du söker en chefspost. Du, om du inte hade vetat någonting, tycker du då att jag hade varit smart om jag hade erkänt för dig hur det låg till? Ja? Ja, men om man medvetet trampar på sina kollegor, då vet man också att det någon gång kommer fram. Du, jag hamnade i ett litet blåsväder. Alltså, det är faktiskt en konst att kunna parera underhuggare överordnade. Säg någon som har klarat av det. Ett exempel.
Ja, vår chefredaktör Rune Skatvik. Han klarar det galant. Bra, men då ser jag fram emot att träffa honom. För det här kan vi knappast räknas som någon arbetsintervju direkt. Ja, vi får se. Men vi ringer dig, vi ringer inte oss. Ja, det löser jag då. Nej, hon gick nyss. Nej, men jag lovar, alltså det här, det blir ett kanonknäck, det blir ett kanonknäck. Jag är svartsjuk och det är därför jag blir så här irriterad. Jag vill be om ursäkt. Du, naturligtvis så tror jag på dig när du säger att du inte är med Charlotte. Jag hoppas att du kan förlåta mig. Vad är det som gör att du tror på mig nu då? Och inte förut? Jag förhastade mig. Svartsjukan gör mig blind. Jag tror i alla fall att du inte litar på mig. Men vad mer vill du? Du vill ha skriftligt intyg på det, eller? Du intalar dig säkert att du gör det. Men i verkligheten så tror jag du är helt övertygad om att jag har någonting ihop med Charlotte. Snälla Carl, vem är det som inte tror på vem nu då? Din förvandling kom lite väl snabbt. Det finns ett uttryck som heter omvändelse under galgen. Det här handlar om bröllopet, inte sant? Nej, eller ja, det är klart. Jag vill att vi ska vara vänner, vill inte du det? Jo visst, men jag vill inte att vi rusar iväg om vi är osäkra på varandra. Carl, jag är absolut inte osäker på dig. Och hur ska det bli nästa gång som jag tittar åt en annan kvinna då? Kommer du reagera lika omoget då? Snälla, vi pratar om din förra fru här. Och vad är det för skillnad? Jaha, vadå, så du vill ställa in bröllopet? Vi får prata mer om det här sen. Snälla Carl, gör inte så här. Vänta inte uppe på mig, jag kan bli sen. Filip, det är jag, Anna, är där. Filip, snälla, jag vet att du är där. Filip, kan du släppa in mig och prata med dig? Gå din väg! Jag säger, gå din väg! Men snälla, vad är du sur på? Ingenting, det är för din egen skull. Det är farligt här. Gå, sa jag! Men sluta! Öppna, Filip! Hör, hur är det med dig? Ja, men skyll dig själv då! Alltså, vad vill du? Frysa ihjäl? Eller vad är det för larv att träffas här? Jag har en del information som är för känslig för möblerade rum. Ja, ta den kvickt är du snäll. Det borde intressera dig. I allra högsta grad. Jaså, det tror du. Rätta mig om jag har fel, men var det inte du som stod hemma i mitt hem för ungefär en vecka sedan och sa att du aldrig någonsin mer skulle samarbeta med mig, va? Du till och med liknar mig vid någon sorts grisdjur om jag minns rätt. Ja, det jag har att berätta i alla fall, det ändrar utgången i vadet mellan dig och Kristin. Är du intresserad eller inte? Jag utgår från att din information inte är gratis. Vi har redan en skriftlig överenskommelse. Om du vinner så får jag 15% och vd-stolen. Det är mycket begärt i det här läget. Jag betvivlar att din information är värd så mycket. Vågar du chansa? Vågar du? Bens artikel är falsk. Jo, men jag vet det, mamma. Ja, men det är bara att Filip har verkat så himla deppig på sistone. Ja. Men vi hörs. Okej, puss. Jag saknar dig. Hej. Ha den äran. Oj! Men jag fyller inte år för 2 dagar, Hampus. Men då är du upptagen av din fest. Men vadå, så du ska inte komma? Vill du att jag ska komma? Hampus, trots att du är en idiot så är vi ändå vänner, okej? Okay? Du är klart att jag vill att du ska komma. Säkert. Jag är bombsäker. Och om jag vill ta med Klara? Jag tänker inte gå dit utan henne. Hampus, vi är vuxna människor, okej? Okay? Det är klart att ni ska komma, båda två. Här. En officiell inbjudan som gäller för 2 personer. Du har storsint av det, Anna. Och så. Nu
Du är alltså beredd att hugga Kristin i ryggen, varför det? Jag är som de flesta i behov av pengar. Mm-hmm. Och vad säger de på arbetsförmedlingen då? Ja, du och Kristin är inte de bästa referenser man kan lämna. Ni har i princip svartlistat mig i hela branschen, inte sant? Du har enbart dig själv att skylla. Jag är faktiskt inte grymmare mot Kristin än vad du är. Jag kanske inte längre vill vinna vadet. Det har jag svårt att tro. Ja, men om jag nu vill det så lovar jag att ta ditt förslag under övervägande. Hur som helst så räknar jag med att du hör av dig. En liten hint bara. Mm. Det finns faktiskt andra värden i livet än affärer. Mm. Apropå att kasta sten i glashus då. Var har du varit? Ute och gått en sväng bara. Vad sa de? Vilka då? Dina föräldrar såklart. Nej, de var inte hemma. De kom hem så sent ibland så att... Får ringa dem någon annan dag eller i morgon eller något. Men varför är du så rädd att prata med dem för? Är du rädd att de ska tvinga dig att göra bort det eller? Nej, jag vill inte ringa dem just nu bara, okej? Okay? Vad ska du göra? Jag ska ringa dina föräldrar så blir det gjort. Men jag vill inte, fattar du inte det? Varför vill du inte prata med dem för? Men jag menar barnet, menar jag. Jag vet inte vad jag vill. Och jag är inte lika säker på det som du är. Säker på vad då? Om du ska behålla det? Förlåt. Jag har tänkt. Är du här nu igen? I Kyoto, i Japan. Där finns det en trädgård där man kan gå in och sitta och betrakta 15 olika stenar. Men var man än sitter, eller står för den delen, så finns det ingenstans där man kan se alla 15 stenarna samtidigt. Vänta nu lite. Stenar i Japan. Det betyder att ingen är fullkomlig. Säger du det? Jag vet att jag har mina fel och brister, Charlotte. Men jag vet också att en man utan familj inte bara är ofullkomlig. Han är ingen alls. Men lilla gubben, har det hänt något? Det är väl inget med barnen? Charlotte, familjen betyder allt för mig. Jag har insett det nu, en gång för alla. Lite sent kanske. Det finns bara en kvinna för mig. Jag är beredd att lämna Nadja och ge upp allt. Bara du kommer tillbaka till mig. Hej, vi har sportmat till dig. Ja, jag glömde den här. Jag måste tillbaka till redaktionen igen. Tyckte jag känner igen rösten. Hur gick det? Jo då, det ordnar säkert. Ja, bra. Du, finns mat kvar? Ska jag värma upp den? Nej, det var jättegott. Ja. Hej, Lin. Vad kul att se dig. Ja, det var maten var god, hörde jag. Själv är jag jättedålig på att laga mat, så det är perfekt att träffa någon som kan. Ska jag inte värma upp lite åt dig? Nej, jag måste tillbaka till redaktionen igen. Vad synd. Men vi ses igen, hoppas jag. Är du nöjd nu? Ja, casino kan man bara spela på 4. Jämna lag. Charlotte. Stopp. Jag trivs alldeles utmärkt med mitt liv som det är just nu. Jag tänker aldrig ge upp min frihet. Jag förstår om du är tveksam på grund av Nadja, men hon betyder ingenting. Jag försäkrar dig. Nadja oroar mig inte ett ögonblick. Jag vill helt enkelt inte ha något förhållande med dig. Ja, det var inte det intrycket jag fick på soffan härom sistens. Det borde väl du veta om någon, att sex är sex och inget annat. Va? Jaha, så det är Ben i alla fall. Varför kan du inte erkänna det? Men jag orkar inte dra det där en gång till. Carl, jag har inga känslor för dig. Kan du inte förstå det? Du har ett skäggstrå på hakan.
Tjena. Tja. Du, är alla kvar? Det är för sent, det är redan slut. Vadå? Mötet, vart har du varit någonstans? Alltså, jag har jäkla, jag glömde bort det. Men vet du var Kristin är någonstans? Du, tja. Hallå, Maja. Var är Kristin? Har du sett henne? Hon ska träffa någon, tror jag. Av vem då? Ja. Nej, men snälla, du måste komma ihåg. Det är viktigt det här, det är väldigt viktigt. Jag måste berätta en sak för henne innan någon annan berättar det. Så kom ihåg nu. Jo, det var hennes pappa. Herregud. Det var det. Hej. Nej, men sitter du här? Varför nu? De behövde lite lugn och ro på redaktionen, så jag tänkte att vi kunde avsluta våra affärer. Ja. Vad har vi här då? Försäljningssiffror. Det ser ut som att jag kommer att vinna vadet även om du inte hade fuskat. Ser ut som jag. Men det här är ju inte de slutgiltiga försäljningssiffrorna. Men du börjar bli skicklig. Man skulle kunna tro att du har lärt dig av mig. Nej, dina maffiametoder, de sänker jag mig inte till. Det var ju intressant att höra. Särskilt med tanke på vad du har byggt din egen framgång på. Vad menar du då? Alltså, du visste inte det. Bens artikel är falsk. Bilderna är fejkade.